heliga. Merci pour la vie. Vi säger tack för livet. Merci pour le mouvement et l'être. Tack för att vi kan röra oss och finnas till. Et merci de bénir ta parole à cette heure. Och tack för att du välsignar ditt ord i den här tiden. Bénis nos cœurs, bénis nos pensées. Välsigna våra hjärtan, välsigna våra tankar. Et permets qu'à lui de ta parole, que quelque chose se passe dans notre cœur. Och tillåt att ordet får någonting att hända i våra hjärtan. Nous bénissons tous les aspects de ce culte. Vi välsignar varje aspekt av den här gudstjänsten. Et merci pour ce que tu vas faire et ce que tu feras encore. Tack för vad du har gjort och för vad du ytterligare kommer att Au göra. nom de Jésus. I Jesu namn. Au nom de Jésus. I Jesu namn. Nom élevé au-dessus de tous les noms. I det namn som gör upphöjt över alla andra namn. Dans le siècle passé, à venir et I présent. det förgångna, i framtiden och i nutiden. Au nom de Jésus. I Jesu namn. Amen. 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 Gloire soit rendue à Dieu. Ära ska ges åt Gud. Aide-moi à dire bonjour à ton frère, bonjour à ta soeur. Hjälp mig att säga hej till din bror och din syster. Bonjour Victoria. Bonjour. Bonjour à tout un chacun. Que Dieu Hej till alla. bénisse, que Dieu nous Måtte bénisse. Gud välsigna er och välsigna oss. Et sans plus tarder, nous voulons écouter la parole. Och nu vill vi lyssna på ordet. Voilà pourquoi je nous propose une série de lectures. Och det är därför jag föreslår för oss en serie av olika Donc läsningar. la première, nous la ferons dans le livre de Proverbes 25. Och vi börjar med Ordspråksboken 25. Proverbe 25, Med Ordspråksboken 25. nous lirons le verset 2e. Och vi ska läsa andra versen. Voilà ce qu'il est écrit dans ma version, Och så här står det i min version. Scofield. Enligt Dans ma version Scofield. Scofield, pardon. Enligt min version Scofield. La gloire de Dieu, c'est de cacher les choses. Det är Guds ära att fördölja en sak. Men i hans bibel står saker. La gloire des rois, c'est de sonder les choses. Men konungens ära är att utforska. En sak står det här och saker står det i hans franska. La gloire de Dieu est de cacher les choses. Det är Guds ära att dölja saker. Et la gloire du prince est de les sonder. Och det är kungens eller prinsens ära står det i hans bibel. Att utforska dem. Nous irons également dans Psaume 37. Och vi går också likaså till psalm 37. Psaume 37 dans son 25e verset. Till den 25 vers. Il est écrit ceci. Det står så här. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné. Jag har varit ung och är nu gammal, men i hans bibel står det har blivit gammal. Men jag har icke sett den rättfärdige vara övergiven. Ni sa postérité mendiant son pain. Eller hans säd gå efter bröd, men tigga bröd står det i hans bibel. 1 Samuel 17. Första Samuelsboken 17. Je vais vous le lire déjà à partir Jag ska läsa ifrån du 33e verset. från den 1 33 Samuel versen. 17, verset 33. Första Samuelsboken 17, vers 33. Alléluia. Halleluja. Saül dit à Saül dit à David, tu ne peux pas aller te battre avec ce Philistin, car tu es un enfant et il est un homme de guerre dès sa jeunesse. Saul sa till David, icke kan du gå stad mot denne filisté och strida mot honom. Du är genast en yngling och ett barn, står det i hans bibel. Och han är en stridsman alltifrån ungdomen. David dit à Saül, Men David svarade Saul, ton serviteur faisait paître les brebis de son père, et quand un lion ou un ours venait à enlever une du troupeau, men David svarade Saul, din tjänare har gått till vall med sin faders får.
Om då ett lejon eller en björn kom och tog bort ett får av jorden, je courais après lui, je l'ai frappé et j'arrachais la brebis de sa gueule. så sprang jag efter, står det i hans bibel, djuret och slog ner det och ryckte rovet ur munnen på det. S'il se dressait contre moi, je le saisissais par la gorge, je le frappais et je le tuais. Och om det då reste sig upp mot mig så fattade jag det i skägget, står det här, och i halsen, så står det i hans bibel, och slog ner det och dödade det. C'est ainsi que ton serviteur a terrassé le lion et l'ours. Har nu din tjänare slagit ner både lejon och björn, Et il en sera du Philistin de cet incirconcis comme de l'un d'eux. så skall det gå denne oomskurne filisté, så som det gick värt och ett av dessa djur. Car il a insulté l'armée du Dieu vivant. Ty han har försmedat den levande Gudens här. David dit encore, Och David sa ytterligare: l'Éternel qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours. Herren som räddade mig undan lejon och björn, och här står det undan lejonets klor och mot björnens tass. Me délivrera aussi de la main de ce Philistin. Han ska dock rädda mig undan denne filistés hand. Et Saül dit à David, va et que l'Éternel soit avec toi. Då sa Saul till David: gå och stad, Herren ska vara med dig. À Samuel 17, je lirai le verset 4 aussi. Och jag läser också vers 4 i Samuel 17. Un homme sortit alors du camp des Philistins et s'avança entre les deux armées. Il se nommait Goliath. Då framträdde ur filisternas skaror en evighetskämpe vid namn Goliat, och i hans franska bibel så står det mot de två arméerna. Proverbe 16, le verset 4. Ordspråksboken 16 och vers 4. Proverbe 16, dans son verset 4e. Ordspråksboken 16 i dess 4:e vers. Écoutez ce que la Bible dit. Lyssna på vad Bibeln säger. L'Éternel a tout fait pour un but. Herren har gjort var sak för ett särskilda mål. L'Éternel a tout fait pour un but. Herren har gjort var sak för ett särskilda mål. Même le méchant pour le jour du malheur. Så och den ogudaktige för olyckans dag. Jean 9, le verset 1 à 3. Johannes 9, vers 1-3. Jésus vit en passant un homme aveugle de naissance. Och då han gick där fram fick han se en man som var blind ifrån födseln. Ses disciples lui posèrent cette question. Och hans lärjungar frågade honom denna fråga: Rabbi, qui a péché, cet homme ou ses parents, pour qu'il soit né aveugle? Rabbi, vilken har syndat, den eller hans föräldrar, så att han skulle födas blind? Verset 3, la réponse de Jésus. Jésus répondit, Jesus svarade: ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, varken denne har syndat eller hans föräldrar, mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui. men detta har skett på det att Guds verk skulle uppenbaras på honom. Alléluia. Halleluja. Frères, sœurs, nous voulons continuer encore dans ce que nous avons commencé le dimanche dernier sur le thème que nous avons intitulé « Il te faut un défi ». Och vi vill fortsätta med det ämne som vi började på förra söndagen, och det är ett ämne som heter att möta en utmaning. Le défi, frères, sœurs, te permet... le défi, comme nous l'avons défini l'autre fois, En utmaning som vi har definierat det förra gången. nous ne reviendrons peut-être pas là-dessus encore pour parler de toutes ces définitions conceptuelles. Vi ska inte gå tillbaka till alla definitioner som har att göra med det här begreppet. Mais nous voulons ce soir dire un autre aspect de ces concepts qu'on appelle défis. Men vi vill den här kvällen nämna ytterligare en aspekt som har att göra med detta med utmaning. Le défi, frères, sœurs, est une réalité de tout enfant de Dieu. Utmaningen, mina kära bröder och systrar,
Det är en verklighet i varje Guds barns verklighet. C'est déjà une réalité en général que chacun doit rencontrer sur la terre. Det är redan en verklighet i allmänhet som var och en behöver möta här på jorden. Mais il arrive des fois où en tant qu'enfant de Dieu, il y a des personnes qui se disent mais pourquoi est-ce que moi je suis enfant de Dieu? Comment est-ce que moi je dois vivre telle situation? Men det händer också att Guds barn då ställer sig den här frågan. Ja, men jag är ju ett Guds barn. Varför måste jag då möta de här omständigheterna? Parce qu'on a comme l'impression que aussitôt reçu le Seigneur Jésus, les choses doivent totalement changer et les choses doivent aller avec beaucoup de plus de facilité. Och därför att man tänker sig att i och med att man har blivit ett Guds barn så kommer allting att gå mycket lättare och allting kommer att verkligen alltså kunna vara mer flytande och hända på rätt sätt hela tiden. Mais on rencontre d'autres réalités. Men man möter andra verkligheter. J'aimerais te dire, frère, sœur, Jag skulle vilja säga till dig, broder och syster. la vie de l'homme sur terre est remplie d'énigmes. Människans liv här på jorden är fylld av gåtor. Remplie de mystères. Den är fylld av mysterier. La vie de l'homme est tout à fait comme un puzzle. Och människans liv är precis helt och hållet så som ett pussel. Et j'aimerais te dire en fait, Och jag skulle ju faktiskt vilja säga till dig l'histoire de ta vie, att berättelsen om ditt liv, le alpha et l'oméga de ta vie, alfa och omega i ditt liv, a déjà existé. det har redan existerat. Dieu a déjà écrit l'histoire de ta vie Gud har redan skrivit ditt livs historia dans les cieux. i himmelen. Mais sur terre, Men på jorden c'est à toi d'écrire cette histoire. så är det din sak att skriva din historia. C'est à toi de l'accomplir sur terre. Det är din sak att fullborda den här på jorden. D'où il est important de comprendre qu'il faudrait que chaque élément du puzzle soit réellement à sa place. Och därför är det nödvändigt att förstå och se till att varje beståndsdel i pusslet verkligen ligger på rätt plats. Parce que Dieu a exactement la configuration exacte de ta vie, c'est-à-dire la photo de ta vie telle qu'elle doit être sur terre. Därför att Gud han ser redan exakt hur pusslet ska se ut, exakt hur det ska vara här på jorden. Et sur terre, toi, tu dois justement découvrir cela et accomplir exactement ce que Dieu avait écrit ou dessiné. Och du behöver upptäcka det, och du behöver fullborda det som Gud har tecknat ner och som han har haft för avsikt. Ainsi, Proverbe 25 dit, la gloire de Dieu est de cacher ces choses. Det är därför det också står att i Ordspråksboken 25 att Guds ära är att dölja saker. Même ta vie, en fait, est une réalité cachée. Till och med ditt liv är en dold verklighet. Mais la gloire du prince, Men prinsens ära, c'est de sonder les choses. det är att utforska saker. Dieu cache des choses Gud gömmer saker qui sont attachées à ta paix, qui sont attachées à ta joie, qui sont attachées à ta destinée sur terre. som har att göra med din glädje, som har att göra med din frid, som har att göra med ditt öde här på jorden. Mais pourquoi les cache-t-elle? Parce qu'elles sont à moi. Men varför döljer han det om det tillhör mig? Oui, il les cache. Ja, han döljer dem Sous forme énigmatique, c'est-à-dire sous forme de mystère. i form av gåtor, det vill säga form av mysterier. Et il veut que tu puisses dépendre de lui pour que tu puisses voir, pour que tu puisses comprendre qu'est-ce qui est à toi ou qu'est-ce que tu devais vivre ou être sur terre. Och du behöver vara beroende av honom för att kunna se vad du ska vara här på jorden, vad du ska uppleva, hur ditt liv ska utformas här på jorden. Et ces mystères-là, par moments, cachent même, encore comme nous avons dit, certaines réalités qu'on appelle défis. Och denna hemlighet döljer det som vi faktiskt kallar för utmaningar. Donc ta vie, non seulement que c'est une réalité cachée, Så ditt liv är inte bara en dold verklighet. mais Dieu a voulu, à dessein, Men Gud har velat en teckning que tu puisses rencontrer certains
défis sur le parcours de ton existence. För att du ska kunna möta vissa utmaningar under loppet av din existens. Le dimanche dernier, nous avons dit les défis nous permettent à s'agrandir. Och vi sa förra söndagen att utmaningar, det gör det möjligt för oss att växa till. Le Adam d'avant d'avoir nominé les animaux et l'Adam d'après cet exercice n'étaient plus les mêmes personnes. Den Adam som fanns innan han gav djuren namn och den man som fanns efter det att han gett djuren namn, det var inte längre samma person. Sa connaissance avait grandi. Hans kunskap hade växt till. Sa connaissance avait pris un volume. Hans kunskap hade fått en viss volym. Mais c'était un défi. Men det var en utmaning. Nominer tous les animaux qui étaient sur la surface de la terre. Att ge namn till alla de här djuren som fanns här på jorden. Donc ta vie, frère, sœur, est une réalité cachée déjà à tes propres yeux. Tu ne connais pas ce qui t'arrivera demain. Så ditt liv är en hemlighet som är dold för dina egna ögon. Du vet inte vad som kommer att hända imorgon. Mais il arrive de fois, comme j'avais dit, lorsque tu rencontres ces réalités que Dieu a voulu à dessein sur ton parcours qu'on appelle défi. Men Gud har tänkt för dig vad som ska hända under den här vandringen som innehåller dessa utmaningar. Plusieurs attitudes se dégagent par rapport à cette réalité. Flera olika inställningar utlöses genom dessa verkligheter. Et ce soir, Och ikväll j'avais voulu que nous puissions nous inspirer auprès d'un homme, un jeune homme qu'on appelait un jeune homme en son temps. så vill jag att vi ska gå in och titta på en man som han kallade för en ung man på sin tid. David. David. David avait bien compris la leçon. David hade väl förstått lektionen. Et nous pouvons jeter rapidement un coup d'œil sur le parcours de sa vie. Och vi kan mycket snabbt kasta ett ögonkast på hur hans livsförlopp. Et comprendre que Och förstå att les défis, le fait d'avoir le Seigneur comme sauveur et maître n'exempte pas que tu rencontres les défis sur terre. det faktum att du har Herren som din Herre och Mästare, det utesluter inte att du möter utmaningar under ditt livsförlopp. Mieux encore, ça dépend de comment est-ce que tu conçois ce que Dieu a placé au devant de toi comme défi. Comment le conçois-tu? Och utan snarare, det innebär hur kommer du att uppfatta det som Gud har placerat som utmaningar på ditt liv. David, frère, sœur, David, mina bröder och systrar, a vécu une vie tout à fait différente. han hade levt ett liv som var helt och hållet annorlunda. Il a vécu une vie, il était un enfant qui d'abord déjà a eu une enfance assez difficile avec ses frères. Han hade en barndom som var väldigt svår i förhållande till sina bröder och systrar. Et son enfance en fait avait été caractérisée par une forme de discrimination au niveau de ses propres frères. Och hans liv hade varit utmärkt med viss diskrimination i förhållande till hans egna bröder. Et généralement, lorsque quelqu'un vit dans ces genres de discrimination, il doit se sentir abandonné, il doit se sentir plus petit et moins utile, même par rapport à la vie. Och en person som har mött en sån diskrimination, det är normalt att han känner sig mindre, att han känner sig diskriminerad och att han inte känner sig lika förmögen till att leva. Pendant que ses frères étaient dans des responsabilités assez importantes, comme exemple, par exemple, aller se battre en guerre, être des hommes de guerre, tout ça, David, lui, n'était pas ça. Medan hans bröder befann sig i situationer som verkligen var ett ansvar, i situationer där de var krigsmän, och så var David inte det. Lui, c'était plutôt une tâche assez modeste. Hans uppgift var snarare en blygsam uppgift, Berger des troupeaux. att vara herde för fåren. C'était pas un très grand statut. Det var inte en alltför stor ställning. Et dans cet exercice-là, Och i den övningen, qui aux yeux de ses frères n'était pas très important,
som i hans broders ögon inte var så särskilt viktigt. Mais Dieu avait un plan pour David. Men Gud hade en plan för David. Dieu avait voulu que lorsque David sera dans cet exercice-là de sa bergerie, en tant que berger, qu'il rencontre des choses qui vont changer la vie de David. Gud vill att när David befann sig i denna ställning som herde att ta hand om fåren, så skulle han möta omständigheter som skulle förändra hans sätt att ta itu med saker och ting. Et David, frère, sœur, pendant qu'il était en train de paître ses troupeaux, comme lui-même l'a si bien dit, il a vu à un moment donné un ours venir arracher une brebis de son troupeau. Och David då, medan han befann sig i den här situationen, så hände det sig att han såg en björn som kom och ryckte loss ett får ur hans jord. Ou un lion. Eller ett lejon. Mais il dit qu'il courait pour arracher la brebis. Men det står att han sprang för att ta bort fåret. L'ours, frère, sœur, et le lion Björnen och lejonet, min broder och syster, représentent des vrais défis. de representerar dina verkliga utmaningar. Lire cette histoire paraît par moments très simpliste. Att läsa den här historien, det förefaller i vissa ögonblick verkligt enkelt. Mais quand tu rentres dans le contexte de l'histoire, comment les choses se déroulent, Men när du möter det här i den här situationen, så som saker och ting går till, tu te poseras la question de savoir, si tu étais David, un lion qui vient, qui prend, admettons, un lion qui vient, qui entre ici, qui vole. Om du då befinner dig i den här situationen och ser ett lejon här som kommer in och som stjäl. Je ne souhaite pas, mais qui vole un petit bébé ici. Jag önskar inte, men antag att han kommer hit och någon kommer hit och tar ett litet barn här. Alors, en tant que père ou en tant que mère, tu commences à réfléchir même pas par 2 fois, mais même par 25 000 fois. Men om du är en mamma eller en pappa, så är det klart att du börjar tänka inte bara en gång utan 25 000 gånger. J'aime mon fils, j'aime ma fille, mais qu'est-ce que je dois faire maintenant? Jag älskar min son eller jag älskar min dotter, men vad ska jag göra nu? Je suis en train de voir une maman en train de crier, en train de tourner par terre, seulement. Jag ser en mamma som håller på och vrider sig på golvet och gråter. Ge mig mitt barn, ge mig mitt barn. Alléluia. Halleluja. En face de ce défi-là, Inför denna utmaning ta vie ne restera plus jamais la même. så förblir David inte längre densamma. Parce que c'est une réalité que tu as rencontrée, Därför att det är en verklighet som du har mött, que tu dois soit relever som du kanske ska ta itu med, ou soit succomber. eller också underordna dig under. Et quand tu relèves un défi, Och när du tar upp en utmaning, ta vie ne restera plus jamais la même. så förblir ditt liv aldrig mer detsamma. David a rencontré justement cette expérience. David har mött just denna upplevelse. Dieu a voulu que David soit un vrai héros, mais dans l'ombre. Men Gud ville att David skulle vara en verklig hjälte, men i skuggan. Mais comment pouvait-il devenir ce héros-là? Il devait rencontrer des vrais défis. Men hur kan han vara den sortens hjälte? Jo, han måste möta verkliga utmaningar. J'aimerais te dire que les défis, frères, sœurs, t'apprendront toujours à comprendre que tu as un Dieu. Jag vill att du ska förstå, min broder och min syster, att de här utmaningarna innebär att du har en Gud. Les défis, frères, sœurs, nous permettent d'approfondir la qualité de notre relation avec Dieu. Att utmaningen gör det möjligt för oss att fördjupa vår relation med Gud. David, d'abord c'était non seulement qu'il était tellement isolé, mais ces moments d'isolement, quand il était avec ses brebis, ça l'a permis déjà de développer sa confiance en Dieu. Surtout quand il a encore expérimenté cette rencontre avec l'ours et le lion. När han var i den här situationen, så blev det nödvändigt för honom att verkligen göra hans relation med Gud verkligen verklig, så att han kunde ta itu med det här mötet
med lejonet och med björnen. Il est en train de dire ici, au soir de sa vie, donc Psaume 37, le verset 25, quand il dit « J'ai été jeune, j'ai vieilli, je n'ai jamais vu un juste abandonné. » C'était une expérience vécue. Så han säger alltså här att jag var ung och jag har blivit gammal. Och han skriver om det, och det är en erfarenhet som han har upplevt. Il a vu comment est-ce que l'onction de Dieu pouvait m'aider à déchirer un lion. Han har sett hur Guds smörjelse kan göra det möjligt för honom att slita sönder ett lejon. Frère, sœur, je te dis, si tu marches avec Dieu, tu vas toujours relever les défis. Jag säger broder och syster att om du vandrar med Gud så kommer du alltid att få möta på utmaningar. Donc ta main saisira la main de Dieu, frère et sœur, sur ton parcours ici-bas, tu relèveras toujours les défis. Att så länge du finns här på jorden, så länge du finns inför Gud, så kommer du alltid att möta utmaningar. Dans 1 Samuel 1, Och sen i Samuel 1 jusqu'au verset 5, till vers 5 et on nous raconte l'histoire d'une dame. så berättar man berättelsen om en dam. Elle s'appelait Anne. Oj, hon hette Ann. Et Anne avait une rivale. Och Ann hade en rival. Elle était mariée à un homme qu'on appelle Elkana. Hon var gift med en man som hette Elkana. Et déjà ici, j'aimerais déjà encore te redire une chose très importante. Och redan här så skulle jag vilja säga en sak till dig om igen. Och det är en väldigt viktig sak. Chacun de nous sur terre a ses propres défis. Var och en här på jorden har sina verkliga utmaningar. Le défi de Anne Anns utmaning était de produire un enfant. var att åstadkomma ett barn. Mais le défi de Pénina Men Peninas utmaning était de arracher le cœur de son mari pour lui. är att rycka loss hennes hjärtat ur sin man till honom. Quand tu lis 1 Samuel 1 à 5, När du läser första Samuel 1 till 5 tu comprends que on place deux tableaux. så förstår du att man ställer fram två olika livsteckningar. D'une part, on parle de Anne Å ena sidan så pratar vi om Ann qui n'enfantait pas, que l'Éternel avait rendu stérile. som inte kunde få barn därför att den eviga hade gjort henne steril. Et son mari lui comblait de toutes sortes d'offrandes pour donner à Dieu. Och hennes make överöste henne med alla sorters offer och gåvor för att verkligen kunna tillfredsställa Gud. Frère, sœur, Min bror och min syster, il arrive à un moment donné dans notre vie det händer vid ett visst ögonblick i våra liv que Dieu place des défis au-devant de nous att Gud placerar utmaningar inför oss pour nous ramener simplement à lui. för att helt enkelt föra oss tillbaka till honom. Ce n'est pas tes offrandes qui peuvent changer certains défis. Det är inte bara dina offer som kan förändra dessa utmaningar. Ce n'est pas ta bonté vers les hommes qui peuvent changer ce Det défi. är inte din godhet mot människor som kan ta itu med dessa utmaningar. Ce n'est pas tes paroles qui pourront changer cela. Det är inte dina ord som kan förändra detta. Mais il arrive de fois, Men det händer ibland. certains défis, Vissa utmaningar, ça ne se relève que dans la présence de Dieu. det uppträder bara i Guds närvaro. Verset 12, Vers 12. toujours de 1 Samuel 1. Redan från första Samuelsboken 1 La Bible dit que Anne, så säger Bibeln att Ann, elle restait longtemps en prière. hon förblev länge i bön. Longtemps en prière. Länge i bön. Et elle avait une seule chose qu'elle nécessitait redire à Dieu. Hon hade en sak som hon hade behov av att säga till Gud. Seigneur, relève mon défi. Herre, ta upp min utmaning. Donne-moi un fils. Herre, ge mig en son. Seigneur, relève mon défi. Herre, ta upp min utmaning. Frère, sur quel défi tu as rencontré ou tu es en train de rencontrer en ce moment précis? Min bror och min syster, vilken utmaning håller du på att möta just den här kvällen? Quels sont les moyens, quelles sont les méthodes que tu es en train d'utiliser? Vilka är de medel, vilka är de metoder som du håller på att använda? J'aimerais te dire Jag skulle vilja säga till dig qu'il a fait toutes choses pour un but. att han har gjort allt för ett mål. Il arrivera de fois, Det händer ibland. tu rencontreras certaines stérilités qui seront des défis. Så stöter du på vissa steriliteter som är utmaningar. Parce que Dieu veut justement
Därför att Gud vill helt enkelt t'apprendre la science qu'on appelle la généalogie. La science d'être à genoux. Être très souvent devant Dieu. Därför att Gud vill helt enkelt lära dig detta i din genealogi, att detta att ständigt ofta vara inför Gud på knä. En fait, ça n'existe pas cette science-là. Ça n'existe pas. Men den kunskapen existerar Mais inte alls. c'est ce qu'on est habitué à appeler lorsque nous voulons encourager les gens à être à genoux devant Dieu. Att lära folk att vara på knä inför Gud, alltså knäologi. Il y a des gens qui aiment plus parler leurs problèmes aux hommes. Det är folk som föredrar sina problem inför människor. Tu as un défi au-devant de toi. Du har en utmaning inför dig. Mais tu prends plus de temps de raconter cela à tout le monde. Men du tar mer tid på dig att tala om detta för alla möjliga människor. Mais tu n'as pas le temps de raconter cela à Dieu, de raconter cela à Dieu. Men du har inte tid att berätta detta för Gud. Anne avait compris Han hade förstått que je n'ai personne d'autre sur qui je peux déverser att mon det cœur. finns ingen annan person här på jorden för vilken jag kan utgjuta mitt hjärta. Non seulement que j'ai déjà payé, mais qui me fait trop du bruit. Inte- La rival, sa rival. Och min rival har redan ställt till med allt för mycket snack om det här. Mais moi, Men jag je n'ai que Dieu. har bara Gud. Je ne me focaliserai pas sur ce que tout le monde peut dire sur moi. Jag sätter inte mitt fokus på vad varenda människa vill säga om mig. Et en plus, le nom de Anne veut dire grâce. Och desto mer som Anne betyder nåd. Mais elle vivait ce qu'on appelle en Israël la disgrâce. Men hon levde en utkänning här i Israel. Parce que être une femme et ne pas enfanter en Israël était un signe de malédiction. Därför att vara en kvinna och att inte ha fött barn i Israel ansågs det vara en förbannelse. Donc même son nom était en contradiction avec sa propre vie. Så även hennes namn stod i var en motsägelse mot hennes eget liv. Alors elle avait compris qu'il n'y avait qu'une seule option qui lui restait. Hon hade alltså förstått att det var bara ett enda val som stod klart kvar för henne. Pour relever ce défi-là, För att ta upp den utmaningen. la présence de Dieu. Guds närvaro. Frères, sœurs, Min broder och tu min passes trop ton temps sur des choses qui ne changeront pas le cours de ta vie. Du tillbringar allt för mycket tid med saker och ting som inte kommer att förändra ditt livs förlopp. Tu as un défi, tu as des défis à relever. Du har en utmaning, du har utmaningar att ta upp. Mais comment procèdes-tu? Men hur går du tillväga? Anne avait choisi Anne hade valt une seule adresse. ett enda sätt att ta itu med det. Revenir et revenir encore. Att återvända och att återvända igen. La seule raison que tu peux cesser de prier pour une chose, pour un défi, c'est seulement lorsque le défi est relevé. Den enda orsaken du kan alltså sluta och be för en sak, eller sluta be för en utmaning, det är att om utmaningen har tagits bort. Tant que le défi n'est pas relevé, n'arrête pas ta prière. Så länge utmaningen inte har tagits bort, så sluta inte att be. Tant que le défi n'est pas relevé, n'arrête pas de faire confiance en Dieu. Så länge utmaningen inte har tagits bort, pour ce problème-là. så sluta inte att be och att lita på Gud för den utmaningen. Il y a des gens qui ont même un défi, c'est-à-dire comportemental. Det är människor som har en utmaning när det gäller deras uppträdande. Tu es fatigué de toi-même, Du är trött på dig själv. fatigué de tes habitudes. Du är trött på dina vanor. Cette habitude-là que tu aimerais abandonner, Den där vanan som du skulle vilja sluta med. pour lequel tu reviens encore et encore. Som du återvänder till gång på gång. C'est comme si c'est en train de te défier. Se C'est comme si c'est en train de te défier. om det är någonting som håller på att utmana dig. Même quand tous seront fatigués de toi. Till och med när alla är trötta på dig. Ah, on sait que toi, tu fais toujours ça et puis tu demandes pardon. On sait, on le sait. Och du håller på att be om förlåtelse och vi vet. Même quand toi-même tu seras fatigué de toi-même. Till och med när du är trött på dig själv. Mais tu as un Dieu capable de changer, de relever ton défi. Men On ne du se är en fatiguera pas de toi. Gud som är där och han är inte trött på dig. Och han kommer att ta upp utmaningen och han är inte trött på dig. Il ne se laissera pas
de te pardonner. Ne se lassera pas de te pardonner. Han kommer aldrig att bli trött på att förlåta dig. À chaque fois que tu reviendras de tout ton cœur à lui. För varje gång du återvänder av hela ditt hjärta till honom. Reviens toujours vers lui et à lui encore. Återvänd alltid till honom och också till honom. Il est le Dieu riche en bonté et compassion. Han är den Gud som är rik på nåd och har medömkan. Qui veut relever ce défi-là qui te fait pleurer. Som vill ta upp den utmaningen som vill få dig att gråta. Pénina avait choisi la mauvaise direction. Pénina. Benina hade valt fel riktning. Pour elle, För henne. c'était de lancer des mortifications, des critiques à sa rivale. Så var det att komma med kritik och förödmjukelser mot sin rival. Non, ton problème, ce n'est pas ta rivale. Nej, ditt problem är inte din rival. Ton problème, c'est l'amour de ce mari-là que tu dois avoir. Ditt problem, det är kärleken från den här maken som du behöver ha. Cette rivale peut rester rivale, mais dès lors que le cœur de ce mari se tourne vers toi, le problème est résolu. Men din rival kan fortfarande vara din rival. Men så länge din make vänder sitt hjärta mot dig så är ditt problem löst. Voilà comment plusieurs personnes perdent la direction de relever leurs défis. Det är på det här sättet som många personer går miste om riktningen att ta upp utmaningen. Ou j'aimerais mieux le dire, perdent l'objectif lorsque le défi se lève au-devant d'eux. Eller jag skulle vilja säga förlora målinriktningen när utmaningen kommer upp emot dem. Le défi, frères et sœurs, Utmaningen med bror och min nous syster, rend conscients den gör oss medvetna. que quelle que soit notre conscience, notre connaissance, savoir-faire, expertise, Och att så länge vår kunskap, vår expertis eller vår förmåga att göra saker och ting, nous sommes des humains limités. det är saker och ting som är begränsade. Mais la parole de Dieu Men Guds ord n'échoue jamais. kommer aldrig att misslyckas. Dans Luc 5, I Lukas 5, le verset 5, vers 5. nous sommes en face des disciples qui sont en train d'expliquer une réalité qu'ils ont vécue. Så står vi inför en lärjungar som håller på att förklara en verklighet som de har upplevt. Il a dit que Simon, De måste säga att Simon, ouais, ça va. Nous sommes en fait en train de voir Simon. Ouais. Donc tu vas juste interpréter. vi håller på att faktiskt se att Simon, Qui est en train de répondre à Jésus som håller på att svara Jesus. en disant ceci: Maître, nous avons travaillé toute la Genom att nuit säga så här att vi har arbetat hela natten sans rien prendre. utan att få någonting. Parce que ils ont voulu, ils ont travaillé, ils ont cherché toute la nuit avec toutes les connaissances qu'ils avaient sur la pêche. Därför att de hade försökt hela natten och de hade kämpat och strävat hela natten med den kunskap de hade om att fiska. Mais ils n'ont pas pu relever ce défi-là. Men de har inte kunnat ta upp utmaningen. Ils n'ont pas pu le relever. De har inte kunnat ta upp det. Malgré leur connaissance, leur savoir-faire. Trots sin kunskap och trots att de visste hur man skulle göra, Ils ont échoué. så har de misslyckats. Mais Jésus vient là où ils ont échoué. Men Jesus kommer där de har misslyckats. Il vient leur dire Han kommer för att säga till dem que votre défi att er utmaning, peut encore être relevé. den kan återigen tas upp. Peut encore être relevé. Den kan återigen mötas. Mais Pierre, se fiant à sa connaissance de la matière, c'est de la pêche, il dit c'est pas possible, maître. Men Pierre visste, hade förtroende för sin kunskap och han sa, men mästare, det är helt enkelt inte möjligt. Nous avons travaillé toute la nuit, mais sans attraper même un seul poisson. Och vi har arbetat hela natten, men vi har inte fått en enda fisk. C'est pas que nous avons essayé une seule fois, mais toute la nuit on a essayé. Men det är inte bara det att vi har försökt lite grann, utan vi har försökt hela natten. Mais j'aime la suite. Men jag älskar det som kommer efteråt. Bien dit, Petrus sa, mais sur ta parole. men på ditt ord,
mais sur ta parole. På ditt ord. C'est-à-dire, moi, je cesse ma réalité. Det vill säga att jag överger och slutar med min verklighet. Je fais taire mes connaissances. Jag får min kunskap att tiga. Je fais taire tout ce que moi, je savais sur la pêche. Jag får allt det som jag själv visste om fisket att tiga. Je fais taire même mon échec Jag får till och med mitt misslyckande att tiga. sur ta parole. På ditt ord. Je vais jeter encore le filet. Så ska jag kasta ut nätet en gång till. Je vais tenter de relever encore ce défi. Jag ska försöka en gång till att ta upp denna utmaning. Quel que soit le nombre de fois que tu as échoué dans un domaine, frère, sœur, Hur många gånger du än har misslyckats med någonting, kära broder och syster, cela importe peu. så har det väldigt lite betydelse. Aussi longtemps que tu sais Så länge du vet qu'il y a un Dieu att det finns en Gud qui dit dans sa parole som säger i sitt ord que ce qui est impossible aux hommes n'est pas impossible à Dieu. att det som är möjligt för människor, det är inte omöjligt för Gud. Sache que c'est encore possible. Du ska veta att det fortfarande är möjligt. Ce qui te fait pleurer ne fait pas pleurer Dieu forcément. Det som får dig att gråta, det får inte nödvändigtvis Gud att gråta. Ce qui t'intimide, toi, n'intimide pas Dieu forcément. Det som gör dig förlägen, det gör inte nödvändigtvis Gud förlägen. Alléluia. Halleluja. Dieu veut nous apprendre, frères, sœurs, que le défi peut encore être relevé avec lui. Gud vill lära oss att vi fortfarande kan ta upp utmaningen med honom. Alléluia. Halleluja. Oh, il y a tellement de choses à dire. Certains défis peuvent cacher un autre langage de Dieu. Vissa utmaningar kan dölja ett annat språk ifrån Gud. Dans Jean 9, le verset 1 à 3, I Johannes 9, vers 1-3, la Bible dit que les disciples ont vu un homme né aveugle. så står det i Bibeln att lärjungarna hade sett en blind man. Et ces disciples avaient une notion Och de här lärjungarna, de hade fått en uppfattning préconçue par rapport à ce genre de situation qu'ils voyaient en face d'eux. i förhållande till den här situationen som de såg framför sig. Quand quelqu'un est né aveugle, cela veut dire que c'est soit lui qui a péché ou soit un de ses parents qui a péché. Att om någon är blind så är det han som har syndat, eller också är det hans föräldrar som har syndat. Alors ils présentent la situation à Jésus. Ils disent à Jésus, Jésus, est-ce lui ou c'est un de ses parents qui a péché? Och de lägger fram situationen inför Jesus och de frågar, är det han som har syndat eller är det hans föräldrar som har syndat? Pour avoir ses yeux aveugles. För att få sina ögon blinda. Jésus leur dit, Jesus säger till dem, ce n'est ni lui, det var det sig han, encore moins ses parents. och det är inte hans föräldrar Mais heller. c'est simplement pour que la gloire de Dieu soit révélée. Men det är helt enkelt för att Guds ära ska bli uppenbarad. Il y a certains défis, frères, sœurs, Det finns vissa utmaningar, min broder och min syster, que seul Dieu sait relever cela. som det bara är Gud som kan ta upp den. Et il y a des défis par moments, comme j'avais dit, c'est-à-dire ça porte une forme très compliquée, c'est le langage de Dieu lui-même. Och det finns vissa utmaningar som ser väldigt komplicerade ut, och det är Guds språk. Pourquoi le Dieu riche en bonté? Varför den Gud som är rik på godhet? Pourquoi le Dieu qui guérit les malades? Varför den Gud som helar de sjuka? Pourquoi le Dieu d'amour Varför kärlekens Gud? peut-il permettre que quelqu'un soit né aveugle? Hur kan han tillåta att någon föds blind? Pourquoi? Varför? Qu'est-ce que cet homme l'a fait? Vad har den mannen gjort? Il y a des fois Det finns ibland où ces défis-là, där de utmaningarna, Dieu veut les relever en passant par toi, Gud vill ta upp dem genom att gå via dig, en passant par moi. genom att gå via mig. Il y a des choses, il y a des questions que d'autres personnes expérimentent, vivent, mais Dieu a donné les hommes comme réponse à cette question-là. Det finns människor, de har svårt att ta upp vissa utmaningar, men Gud har lösningen på den frågan eller det problemet. Et toi-même également, Och du också. il y a des questions, il y a des défis que tu es en train de vivre. Dieu a placé la réponse à ces défis, à ces questions dans d'autres personnes. Och det finns utmaningar som du håller på att gå igenom. Och Gud har gett svaret genom andra människor. Il était aveugle, Han var blind. mais Jésus était déjà venu. Men Gud ville göra honom så att han kunde se. Né aveugle, Han var född blind. mais il ne savait pas
Men han visste inte que Dieu avait personnifié sa réponse sur terre. att Gud hade personifierat hans svar här på jorden. Il fallait qu'il y ait seulement cette rencontre-là Men det behövdes helt enkelt att det fanns detta möte pour que ce défi soit relevé. för att denna utmaningen ska kunna tas upp. Il y a des fois où des défis restent des défis parce que tu n'as pas rencontré la personne qu'il fallait rencontrer. Det är ibland så att den utmaningen är en utmaning för att du inte har mött en person som ska kunna ta upp det och möta den utmaningen. Alléluia. Halleluja. On doit courir contre le temps, vraiment. Il y a beaucoup à dire. Det finns mycket att säga. Mais le défi, frères, sœurs, lorsque le défi arrive, Och när utmaningen kommer, mina bröder och systrar, par moment, ça révèle la nature de notre entourage. så avslöjar det hur den omgivning vi har omkring oss är. Il y a des fois où nous ne comprenons pas qui sont autour de nous. Och det finns ögonblick när vi inte förstår vem som finns runt om oss. Mais quand ce défi, ce problème-là t'arrive personnellement, När den utmaningen, när det problemet händer med dig personligen, c'est alors que tu connais qui est autour de toi. så kommer du att förstå vem som finns runt omkring dig. C'est triste d'apprendre. Il y a quelque chose de cela, j'apprenais quelqu'un qui me parlait en fait. För några dagar sedan så mötte jag någon som faktiskt pratade om D'une personne qu'elle connaissait, en person som hon kände. qui avait beaucoup d'amis, beaucoup de personnes autour de lui, toujours. Och som hela tiden hade väldigt mycket människor runt omkring sig. Jusqu'au jour où Ända till den dag då on diagnostique qu'il avait le cancer man gav honom diagnosen att han hade cancer et qu'il allait mourir. och att han skulle dö. Tous ses amis autour de lui ont disparu. Då försvann alla dessa vänner som fanns runt omkring honom. Tous ceux qui étaient toujours avec lui ont disparu. Alla de som alltid var med honom, de försvann. Le défi, Utmaningen par moment, révèle la nature de ceux qui sont autour de lui. avslöjar ibland den inställningen hos de människorna som finns runt omkring Mais dig. j'aimerais te dire que même lorsque tous vont te quitter, il y a quelqu'un qui ne te quittera jamais. Och även jag skulle vilja säga till er att även när alla överger dig så finns det någon som aldrig kommer att överge dig. C'est l'ami fidèle, Det är den trogne vännen, Jésus-Christ. Jesus Il Kristus. sera toujours avec toi. Han kommer alltid att vara med dig. Parce que par moment, les gens qui sont autour de nous ne peuvent pas comprendre ce que nous ressentons dedans. Och därför att de människorna som finns omkring oss kan inte alltid förstå vad det är vi går igenom. Alléluia. Halleluja. Le défi, Utmaningen. tant qu'il y a défi, frères, sœurs, Så länge det finns utmaningar, min broder och min syster, sache qu'il y a espoir. så finns det hopp. Ça paraît contradictoire. Mais sache que tant qu'il y a défi, il y a espoir. Så det verkar vara motsägelsefullt, men så länge det finns en utmaning så finns det hopp. Parce qu'il est écrit, il y a de l'espérance pour tous ceux qui vivent. Så därför att det står skrivet att det finns hopp för allt det som lever. Même un arbre a de l'espérance. Till och med ett träd har hopp. Tant qu'il n'est pas déraciné de la terre, Så länge man inte har ryckt upp dess rötter ur jorden, aussi longtemps qu'il reste attaché au sol, så länge han är fäst vid jorden, même quand on l'a coupé jusqu'à à son dernier centimètre, till och med när man har kapat av det ända in till sista centimetern, la plante a de l'espérance. så har plantan hopp. Un jour, je rebourgeonnerai encore. En dag så kommer jag att blomstra igen. Un jour, je vais encore porter des branches, j'aurai des fleurs. En dag kommer jag att bära grenar igen och ha blommor igen. Frères, sœurs, tant qu'il y a des filles, il y a raison d'espérer. Min broder och min syster, så länge det finns en utmaning så finns det en anledning att hoppas. Parce que j'aimerais te dire, Därför att jag skulle vilja säga till dig. quand un lion est rassasié, quand un lion est rassasié, un lion ou une lionne, När han har ryckt loss lejonet il n'a plus besoin de quelque chose. så han behöver inte längre någonting. Parce que il est rassasié. Därför att han har mättat honom. Mais quand il a faim, Men när han är hungrig, quand il a soif, när han är törstig, autour de lui, les choses doivent bouger. så behöver saker och ting röra på sig runt Pourquoi? omkring honom. Parce qu'il y a un défi qu'on appelle faim dans son ventre. Därför att det finns en utmaning som kallas för hunger Tant qu'il y a ce défi qu'on appelle faim dans le ventre du lion, Så länge man har utmaningen som kallas för hunger i lejonets mage, les animaux sont en danger. så är djuren i fara. Voilà pourquoi j'aimerais te dire,
Det är därför jag skulle vilja säga till tant dig, que tu auras encore faim, när du återigen är hungrig, c'est que c'est possible de relever le défi. så är det möjligt att ta upp utmaningen. N'arrête pas d'avoir faim, frère et sœur. Sluta inte med att ha den inställningen, broder och syster. Tant que tu auras des problèmes, sache qu'il y a des solutions. Så länge du har problem så finns det lösningar. Reviens simplement à la source des solutions. Och gå bara till källan till lösningarna. Parce que aussi longtemps que tant que tu reviendras vers lui, sache que c'est encore possible. För att förstå att så länge du återvänder till honom så är det fortfarande möjligt. Je ne pourrais pas entrer dedans, mais je vais simplement énumérer cela. Jag kan inte gå tillbaka till utan jag vill bara räkna upp det. Les quelques points qui empêchent par moment de relever le défi. De få punkter som ibland förhindrar dig från att ta upp utmaningen. La paresse peut nous empêcher de relever le défi. Lättja kan hindra oss från att ta upp utmaningen. Romains 12, Romarbrevet 12, le verset 11a. vers 8 till. Tu liras à la maison. Du ska läsa det hemma. Ça nous encourage à ne pas avoir la paresse, mais avoir le zèle. Men det är det som uppmuntrar oss att inte ha lättja utan att ha målmedvetenhet. La deuxième chose, la peur. Andra saken, det är fruktan. La peur t'empêchera de relever le défi. Fruktan hindrar dig från att ta upp utmaningen. Quel que soit le problème que tu es en train de rencontrer, frère, sœur, Oberoende av vilket problem du håller på att möta, min broder och min syster. refuse de laisser l'espace à la peur. Amen. Vägra att ge plats åt fruktan. Continue à faire confiance au Dieu créateur des cieux et la terre. Fortsätt och förlita dig på den Gud som är skapare av himmel och jord. Parce que le Dieu qui a créé les cieux et la terre, il connaît ta vie. Därför att den Gud som har skapat himmel och jord, han känner till ditt liv. Mieux encore, c'est lui qui t'a créé. Bättre, det är han som har skapat dig. Et comme je l'avais dit au départ, il a déjà raconté l'histoire de ta vie déjà, même avant que tu n'existes sur terre. Amen. Och som jag har sagt till dig förut, han har redan berättat historien om ditt liv. Redan innan det har skett här på jorden. Tout ce que tu rencontres ne lui est pas inconnu. Allt det du möter, det är inte okänt för honom. Mais il veut que toi tu participes à cela. Men han vill att du ska delta i det här på jorden. La Bible dit, assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que je fasse de tous tes ennemis ton marchepied. Sätt dig på min högra sida tills jag har gjort dina fiender till din fotapall. Lui, il est assis à sa droite. Han sitter till på hans högra sida. Jésus assis à la droite du Père. Jesus sitter på faderns högra sida. Mais c'est toi et moi qui doivent anéantir, c'est-à-dire faire de tous les ennemis là, les défis là, faire de tous ces ennemis le marchepied de notre Dieu dans ta vie. Men det är vår uppgift att göra av dessa fiender, av allt det som står emot oss, att göra det till vår fotapall. La troisième chose, Och den tredje saken, l'indifférence. likgiltighet. Tu vois ta situation aller mal, de mal en pire. Du kommer att få se din situation gå från dålig till att den blir värre. Mais tu laisses faire. Men du tillåter det att ske. Tu ne prends pas les initiatives. Du tar inte initiativet. Tu ne prends pas cette colère sainte, comme quelqu'un dirait. Du tar inte denna heliga vrede som någon skulle vilja kalla det. De dire comme Esther, Att säga som Ester. lorsqu'elle a appris tout ce qu'on avait dit concernant les enfants d'Israël, Om allt det som man har sagt angående Israels barn. et même l'interdiction du roi que personne ne devait entrer dans sa présence sans qu'il n'y soit invité. Och till och med kungens förbud att ingen ska träda inför hans närvaro utan att han har blivit inbjuden. Esther n'a pas laissé, n'est pas restée indifférente. Ester har inte blivit likgiltig. Elle dit, je me leverai. Hon säger, jag kommer att resa mig upp. Non seulement qu'il prend d'abord l'initiative de jeûner, de prier, Inte bara att hon först tar initiativet att fasta och be. mais elle dit encore que je me leverai et j'irai vers le roi. Hon säger, jag kommer att resa mig upp och jag kommer att gå mot kungen. Si je vais mourir, que je meure dans sa présence. Om jag dör så kommer jag att dö i hans närvaro. Même si je ne suis pas invité. Inte ens om jag är inbjuden, om jag inte är inbjuden. Mais je ne resterai pas indifférent par rapport à cette situation. Men jag kommer inte att förbli likgiltig i förhållande till den här Ce défi situationen. doit être relevé. Den här utmaningen behöver tas upp. Je dois risquer même ma vie, mais ce défi doit être relevé. Jag kommer till och med riskera mitt liv, men jag kommer att ta upp utmaningen. Et
Ça, c'est le... Ah, le temps est passé. Le cinquième point. Och den femte Le quatrième point, pardon. Den femte punkten. La voix et la taille de Goliath. Rösten och storleken på Goliat. 1 Samuel 17:24. Första Samuelsboken 17:24. Lorsque Goliath s'est levé pour lancer le défi à Israël, När Goliat har rest sig upp för att komma med utmaningen mot Israel. la Bible dit que ceux qui étaient autour de Goliath, l'armée d'Israël en face, De som var omkring Goliat och som stod inför Israels armé. tous disaient, avez-vous remarqué sa avancée, cet homme? Har ni lagt märke till hur stor han är och allt det han har? C'est pour lancer un défi à Israël. Det är för att komma med en utmaning mot Israel. Donc le seul fait de voir la taille de Goliath et la voix de Goliath, tout Israël était tétanisé, impossible de bouger. Och till och med alltså inför att höra rösten och se storleken på Goliat så var hela Israel som förlamat och kunde inte röra sig, kunde inte säga något. La voix de Goliath, Goliats röst, la taille de Goliath Goliats storlek peuvent te rendre paralysé. kan göra dig paralyserad. Le défi que tu as, Den utmaning som du har, aussi grand que cela puisse être, hur stor den än kan vara, aussi longtemps que tu vas regarder cela en face, oberoende av hur länge du kommer att stå inför den, tu seras tétanisé. så kommer du att bli som Tu paralyserad. seras intimidé. Du blir skrämd. Tu auras peur. Du kommer att ha fruktan. Tu parleras comme ces hommes. Du kommer att tala som de här människorna. Mais David Men David, n'a pas regardé cela comme étant obstacle. han har inte sett på det här som ett hinder. N'a pas regardé le défi comme étant un obstacle. Han har inte sett utmaningen som ett hinder. Au contraire, Tvärtom. il a vu que le défi Han har sett att utmaningen, était l'occasion en or que Dieu me donnait han är det tillfälle som Gud har gett mig. pour que je devienne un homme célèbre de tout Israël. För att du ska kunna vinna för hela Ah, Israel. j'aimerais dire à quelqu'un ce soir, Jag skulle vilja säga till någon den här si Dieu veut te rendre célèbre, om dina ögon vill göra dig berömd, il t'enverra les défis. så kommer han att skicka utmaningar till dig. Si Dieu veut changer le cours de ta famille et ta vie, Om Gud vill förändra ditt livsförlopp, il enverra un défi. så skickar han en utmaning. Malheur à toi si tu recules devant Goliath. Ve dig om du drar dig undan inför Goliat. Le Goliath peut être la stérilité que tu es en train de vivre maintenant. Den utmaning, den Goliat som du har kan vara den sterilitet som du håller på att uppleva just nu. Le Goliath peut être ce diagnostic que les médecins ont déclaré sur toi qui ne peut aucunement changer. Och den utmaning som ni har det kanske den diagnos som läkarna har hittat angående dig och som du ingenting kan förändra. Frère, j'aimerais te dire, Min broder, jag skulle vilja säga till dig. sœur, écoute-moi très bien. Min syster lyssnar riktigt ordentligt på mig. J'ai toujours un mot que j'aime, par lequel j'aime encourager les frères et les sœurs. Jag har fortfarande ett ord med vilket jag skulle vilja uppmuntra min bror och min syster. En leur disant, je préfère mourir debout en faisant confiance en Dieu Och jag säger och att ni behöver säga att jag föredrar att dö stående medan jag förlitar mig på min Gud. que de mourir à genoux en me rendant à Goliath. Et à l'intimidation de Goliath. Dö på knä i det att jag ger mig inför Goliat. En restant vivant. Genom att förbli levande. Non, frère. Nej, min bror och min Nous ne syster. donnerons pas l'occasion à Goliath de se réjouir. Vi ger inte tillfälle till Goliat att glädja sig. Parce que Goliath n'a pas la relation que toi tu as avec Dieu. Därför att Goliat har inte den relation som du har med Gud. Derrière Goliath se cache un trône. Bakom Goliat döljer sig en tron. Derrière cette maladie que tu rencontres se cache une guérison que Dieu va toucher les gens autour de toi pour comprendre que Dieu est capable. Bakom den här sjukdomen du har döljer sig ett mirakel som Gud kommer att använda till att röra vid de människor som finns runt omkring dig för att visa att Gud är Gud.
Derrière ce que tu es en train de traverser, frère, comme défi, Dieu veut montrer à la face du monde qu'il est le Dieu capable. Inför de här svårigheterna som ni håller på att gå igenom så handlar det om att Gud vill visa för hela världen att Gud har en förmåga. Mais les défis, Men utmaningen, plus ils résistent, så länge den står emot, plus il faut maximiser la prière et la confiance en Dieu. så gäller det att öka vår förtröstan och vår tro på Gud. Plus les défis résistent, Så länge utmaningen står emot oss, plus tu dois résister par la foi en faisant confiance en Dieu et en priant encore et encore. så behöver vi stå emot i det att vi lyssnar på Gud och har förtroende för Gud och ber åter och åter Jusqu'à ce que ända tills Goliath tombe. Goliat faller, Jusqu'à ce que ända tills ce problème change de nature. ända tills problemet ändrar beskaffenhet, Jusqu'à ce que ända tills la stérilité lâche la place à la fertilité ou à Samuel. ända tills problemet ger efter, att steriliteten och alltihopa det här andra ger efter. Ce soir, tu vas te lever et tu vas prier. Den här kvällen ska du resa dig upp och du ska be. Tu vas encore prier. Och du ska be igen. Tu vas encore dire, Seigneur, je viens encore. Och du ska återigen säga, Herre, jag kommer åter. Je viens encore relever ma confiance qui était tombée. Jag ska återigen höja mitt förtroende som har fallit. Je viens encore relever ma tête qui était courbée à cause de cette intimidation que j'avais autour de moi par rapport à ma réalité. Jag ska återigen lyfta mitt huvud som jag hade böjt inför dessa utmaningar, inför allt detta som verkar så omöjligt för mig. Si tu avais tourné le dos à Dieu à cause de ces défis, Om du hade vänt ryggen mot Gud på grund av de här utmaningarna, tu vas dire, Seigneur, pardonne-moi. så ska du säga, Herre, förlåt mig. Car j'avais oublié que lorsque tu permets que je vive le défi, il y a aussi une solution à ce défi-là, pour ce défi-là. Att genom att du har låtit mig uppleva den här utmaningen så har du också visat att du har en lösning på den utmaningen. Tu vas te lever là où tu es. Du ska resa på dig där du står. Tu vas commencer à parler à Dieu. Du ska börja tala med Gud. Parle à Dieu selon que tu as écouté sa parole. Tala med Gud i förhållande till vad du har hört i hans ord. Parle à Dieu selon cette semence qu'il a placée dans ton cœur. Tala med Gud i förhållande till denna sådd som han har sått i ditt hjärta. Et commence à résister là où il y a résisté. Commence à t'encourager dans la présence de Dieu, par la parole de Dieu, là où il faudrait le faire. Commence à parler à Dieu. Parle à Dieu. Och börja tala med Gud och börja ta upp förtroendet och förtröstan på Gud. Prie simplement, prie dans la liberté de Be helt Saint-Esprit. Prie, enkelt, prie, be prie, prie. om Prie mon frère, friheten prie ma soeur, prie, i prie. den heliga Ande. Prie, prie. Be min bror och min Si tu as une syster. maladie que tu aimerais voir Om Dieu du har te en guérir, sjukdom som du skulle vilja se helad, si tu as un problème pour lequel tu aimerais voir Dieu intervenir, un problème de travail, de om du har finance, ett problem där du vill se att Gud griper in, ett problem när det gäller arbete, ton foyer, ta famille, tu as des... Prie, prie seulement. Dieu est capable, frère, ce soir. kan göra någonting. Prie, frère, prie seul. Be min bror, be min syster.